Hej Omar! Ja. Hej! Har du tid för oss? Absolut. Du, de skriker efter dig här i liven. Tjena! Ja, nu blir de så glada att se dig. Sjung Simons sång. Kör bara, kör. Ja, alltså den är så bra. Ja, den är otrolig. Tack. Oj, nu var det lite snett här. Hur mår du? Jag mår bra. Vänta, förlåt. Bra, bara bra. Taggad på allsång? Jätte. Ja. Sjunger du mycket allsång hemma? Ja, men jag sjunger ju väl hela tiden. Mm. Men det var ju, det är så sjukt för att det var verkligen 10 år sedan, tror jag nu exakt, som jag faktiskt stod här för sången. Är det sant? Med bandet för länge sedan. Jubileum. Ja, men verkligen. Häftigt ju. Ja. Då passar det bra sjukt att du kommer just i år. Ja, faktiskt. Mm. Men du, om det är sommar nu. Mm. Om du skulle få tipsa om en bra sommarort i Sverige. Sommarort. Sommarort, vart ska man åka då? Alltså västkusten är ju väldigt nice. Ja, det är trevligt. Väldigt trevligt. Mm. Jag var i Varberg med kompisar för typ 2 år sedan på sommaren. Väldigt nice var det faktiskt. Ja, det är mysigt. Mm. Vilken ort kan man åka förbi då? Förbi? Ja. Men sämsta orten. Nej, men sämsta orten. Jag har aldrig varit på dåliga orter. Är det så? Vem åker till en dålig ort liksom? Sant, bra svar. Men åk förbi Åsa, där jag var uppväxt. Det är inte dåligt. Det är väldigt, utanför Göteborg. Ja, det är nära Varberg. Det är fint. Väldigt mycket nice stränder och sådär. Det är sant. Ja. Jag har faktiskt varit där. Ett nice, vad har du? Ja. Har du käkat på glasscaféet där? Ja, det tror jag faktiskt. Nice. Otroligt. Det är nice glasscafé. Ja, faktiskt. Då tipsar vi om en till. Okej, den här då. Om du skulle beskriva dig själv som en pryl, vilken pryl hade du varit då? Pryl? Ja. En sak. En diamant. Ja. Oh. Håller med. Okej, den här då. Har du fått höra att du lik någon kändis någon gång? Och så fall vem? Ja, jag har fått höra att men väldigt många olika. Och både tjejer och killar också. Jätte flummigt. Bruno Mars. Ja. Michael Jackson. Michael Jackson. Halsey har fått höra någon gång när jag hade kort hår. Du är lik så många. Ja. Men mer. Jag har fått höra Rihanna ibland. Mm-hmm. Oh, det är en komplimang dock. Ja, det är det ju. Ja. När jag har så här briller och ser lite cool ut. Ja, det gör det alltid. Det ser så cool ut. Ja, men det är lite så olika. Mm. Kul. Ja. Nu ska vi tydligen gå vidare. Eller ska vi gå vidare nu? Nej, det är nästa tyvärr. Nästa, okej. Okay. Den här, sista då. Mm. Berätta om din sämsta dejt. Åh, gud. Ja, jag träffade upp den här personen på stan. Den här personen då luktade inte så jättegott. Och det var inte så här lite så här halv. Nej, men det var så ett moln av en doft som inte var så trevlig alls. Nej. Och jag bara liksom hetsringde min familj och sa så här: säg till mig nu att typ, jag smsade och bara säg till mig nu att, för det var precis innan jul. Ja. Så jag bara, snälla ta mig ur härifrån, jag måste dra nu. Ja. Så jag var med den här människan i typ så här en kvart. Nej. Sen så bara, gud förlåt, så här, mamma ringde och jag måste hem och hjälpa till med middagen. Måste gå, drog. Det är så dålig ursäkt, hemma hjälpa till med middagen. Ja, typ, men det var också så här jul. Vi ska ha julfirande idag. Okej, okay, ändå rimligt. Så snälla. Alltså, om man ska på en dejt, då måste man faktiskt lukta gott. Mm. Alltså, det går inte. Nej, det annars. Bra tips. Ja, faktiskt. Tack för det. Men hallå, är du singel fortfarande? Vad hände där? Var är fröken? Kom in, fröken. Jag är singel. Du är singel. Mm. Dejtar du då? Inte efter den dejten. Nej. Ärrad. Nej, men just nu är jag väldigt mycket på mitt bord. Ja. Och när jag är väldigt ledig så är jag med vänner och hänger. Så att dejting är inte riktigt någonting jag prioriterar. Nej. Så. Nej. Jag är också ganska blyg av mig, så det är väldigt svårt att ta mig på en dejt. Ja. Finns det på appar? Nej. Nej. Inga appar. Nej. Så om man får upp dig, då är det fejk? Ja. Mm. Absolut, fejk på alla former av dejtingappar. Men det måste liksom nästan komma naturligt att vi träffas och så bara vibar vi direkt. Mm. Det händer inte att någon skriver till mig och jag ska våga träffa upp den här personen. Nej, då måste det vara någon, alltså då,
då är det en pingla. Ja. Då är det liksom en riktig pingla. Ja, ah, då. Ja. Ah. Hur är en pingla då? Ja, men så det återstår att se. Ja, verkligen. Det handlar väl om vibe också kanske. Ja, men verkligen. Mm. Verkligen. Bara skriftligt måste det direkt vara en vibe. Ja. Om jag ska våga liksom. Eller, ja. Men inte så mycket dating just nu. Spännande, nej. Spännande att höra ja. Ju. Mm. Ja. Men så kul att du ska vara med här i sommar. Jag tror alla är det var avsnitt 2 va? Avsnitt, program ja. 2. Ja. Ja. Alla kommer vara bänkade. Kul, jag är väldigt taggad. Du var i Söderhamn. Ja, det var du säkert. Det var väldigt kul. Ja, det var väldigt kul Söderhamn. Ni skulle passa ihop. Tystigt. Jag kollar. Snyggt par. Ja. Ja. Men alltså, varför inte? Varför inte? Jag vet inte om jag kommer våga gå på dejt med dig. Nej, jag vet inte. Jag kommer inte våga gå på dejt med dig heller. Jag kanske luktar äckligt också, vem nej, vet. Nej, det gör du inte. Så nej. Check. Vi har tagit den. Test. Vad skriver du mer då? Du var så duktig. Du bild med dig i Eskilstuna för 2 år sedan. Okej. Okay. Du var så duktig. Kan du säga lite om du? Vad är det? Jag släpper parfym med Edvin Ryding. Ja! Och den heter Duo. Det är den man ska ha på sig på dejt. Den är slutsåld i Europa. Jaha. Så det blir lite svårt. Men väldigt kul. Jag är väldigt taggad på att se alla reaktioner på Duo. Ja, är det någon här som har Duo som kan ge oss en liten review? Vad luktar den? Jag som inte har luktat. Citrusy och lite träigt och mysigt och varmt och mjukt. Det lät som en dejtparfym. Ja, men det är verkligen en dejtparfym. Oh. Den är väldigt nice. Den luktar jättegott. Ja, titta! Vad kul! Gud, vad roligt. Nu får du springa vidare. Tack tusen så mycket, tack. Ha det bäst. Tack. Vi ses. Då...